Mark är aktiv i sitt coachande. Precis som han vill ha det. Här kommer Selkovic, ett farligt läge. Han har med sig Tengfjord in i straffområdet. Skickar över den. Karlberg får tag i den. Kan han vika in och skjuta? Det gör han. Och det är mål! Där inne! Det är 1-0 för Lindome. Ja, fantastiskt! Karlberg! Trycker dit 1-0! I den 19:e matchminuten. Ljungskile spelare Westermark trycker sig förbi Nordgren. Kommer med fart här. Dahlqvist är bakom, när han behåller bollen. Svan är här ute. Och den tar på Karlberg men kommer ut till Svan. Dahl trycker av. Men Dahlberg, han är tät längs backen där. Delen av publiken vill ha något annat beslut än att spelet ska få fortgå. Här kommer en fin boll fram mot Dahlqvist som kan komma fri. Han får ner bollen och han trycker in den. Här gör boll! Det är fantastiskt att snappa upp det läget på den omställningen. Vi har sagt det förut, han är rapp den där Hampus Dahlqvist. Och nu lönar det sig i form av att han gör 2-0.